Synd att det rumpa är så stort. Okej, jag har fan berättat om jag får hela min jävla bekantskapskrets snart. Det är såhär. Börja med såhär liten prolog. Det är någon dag innan Valborg. Min brorsa frågar om jag kan fixa sprit. Jag bara, ja. Och så ger jag honom 5 öl. Sen så Valborg kväll till klockan 11 eller något. Får ett sms av honom där han skriver: tack vare dina öl så hånglade jag med en 17-åring. Tack som fan! Jag bara, hahaha, nice. Och sen han bara, och en 16-åring och en till. Tack som fan! Sen slutet är bäst. Spolar fram några dagar. Så han fått så här lite herpes här. Ja, han har fått lite herpes. Sen så får han smeta ut över hela jävla ansiktet. Så han har hela ansiktet herpes, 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 herpes. Herpes, herpes. Hur ser man ut med en herpes? Jävligt fläckig. Ja, kanske så här. Härlig berättelse. Kan jag inte filma min back fart? Direkt från berättelsen. Snygg. Snygg. Fett snygg. Alltså jag filmar direkt. Det där var sjukt! Filmar den råkeft också? Jag filmar den härifrån. Det tog ju samma line som det här. Ja, alltså jag måste kolla på den här filmen.